Det är dubbla team. Alltså, och det, jag har aldrig varit med. Och vad kallt det är inne. Ja, men det tycker jag är härligt. Tycker du? Ja. Här, varsågod. Ska jag bara sätta på den så här? Ja, det tycker jag. Som du tycker att det sitter snyggt. Så varför är du så hård? Nej, nej, för jag är livrädd. Jag blir livrädd för dig. Alltså, det här börjar inte bra. Vi måste ju börja om, Rebecka. Kan vi berätta vad som händer? Kan du inte vara trevlig då? Ja, men jag är ju så trevlig. Nej, men du var verkligen inte det. Jag är sårad. Nej, men vet du varför? Nej, men jag har ju sånt jävla kontrollbehov. Ja, det har jag märkt. Ja, och så kommer din... otroliga tjej. Otroliga tjej. Och ska mygga upp dubbla myggor. Och det ska filmas. Och jag blir så här... Då blir du stressad. Ja, och allt sker ju liksom i icke med sladdar som går in i våra kameror. Och det här är ju viktigast. det här är ju absolut... Jag skiter väl i ditt content. Ja. Vad fan gör du med din telefon Nej, då? Men jag väntar på ett meddelande från Susanna. Hon kanske skickade på WhatsApp. Vad skriver hon där? Nej, men jag vill bara lägga upp här att jag var med här i morgonstudion. Ja, det är klart att du ska göra det. Eller hur? Ja. Okej. Vad ska jag skriva då? Ingenting. Ska du lägga upp det nu då? Ja, men kan inte få göra det. Har du bråttom eller? Nej, jag har ju väntat på dig. Ja, det är klart. Okej, men du, ska jag lägga upp det här nu eller? Tycker du att det här är nice eller? Eller ser det ut som att man har gjort ett litet collage så här 50 plus? Nej, det där ser jättebra ut. Är du 50 plus eller? Ja, det ser du väl. Nej, du är så fräsch. Gullig dig. Okej, ska jag skriva någonting? Jag låter bara vara så här. Alltså, bilderna får tala för sig. Verkligen, eller? Jag är tillbaka. Alltså, I'm fucking back. Ja, det skulle Try to stop me. Okej, done. Bam. Okay. Men du tyckte att vi fick så dålig start? Jag tyckte det var jätteotrevligt. På vilket sätt var jag otrevlig? Men du sa ifrån på liksom, det hade kunnat sägas med en snällare ton. Du sa ju, funkar inte det så blir jag galen. Eller vad var det du sa? Nej, du blir förbannad. något jättekonstigt. Men nu är vi här. Varför har jag inte fått gästa det här innan? Det är så kul. Men vet du vad? Jag kan visa en DM på din fucking Instagram. Jag skrev till dig för kanske 2 eller 3 år sedan. Ja, vad hände? Tror har jag fick svar? Har du hållit på med det så länge? Jag har hållit på med det här i 7 år. Wow. Ska jag kolla in det? Alltså jag blir jätteconfused. För jag tycker vi sitter för nära för att jag ska säga ögonkontakt. Vi blandar och ger. Vi tittar lite så här när vi tycker att det är härligt. Och så tittar vi lite på tittarna. Tycker du om mina naglar? Jag gjorde dem innan jag åkte. De är jättefina. Men personligen. Så gillar du inte dem. Du gillar så här korta svenska, jag fattar. Det där är så USA. Men jag förstår precis. Du vill ha så här kort. Nej, men lite ljusa, kortare. Typ. Jag tänker direkt så här, gud, det där måste vara jobbigt att hålla på med telefonen. Men du behöver inte tänka på det. Du kan bara tänka på vad som är visuellt snyggt. Det är ska snyggt. Det vara så här praktiskt? Jag är lite praktisk lag. Hur länge har du varit här med i Sverige? Du fattar inte. Nej, det fattar jag inte. Jag landade igår kväll. Mm-hmm. Jag vaknade 2:30 i natt. Okej, så du går på några jävla endorfiner just nu? Ja, det är mest kaffe faktiskt. Ja, det är så. Ja. Men vad är det första? Det är lite skakig faktiskt. Mm. Eller bara visa naglarna. Jag har redan visat dem. Skakig. Hur fan ska jag klippa den här intervjun? Hur fan ska jag kunna klippa den här intervjun? Du behöver inte klippa det. Det kommer bli så härligt. Men du var det första du alltid gör när du kommer till Sverige. Casino. Go. Casino, casino, go, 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 casino, rulla fett i mobilen. En egen jackpot i din mobilen. Så snurra på hjulen, check pulsen stiga. Go, go, casino, kickar egen liga. Så kom in och se vad som sker. Spel i mängder är vad du ser. Ladda ner vår app och spänning i din hand. Go, go, casino, jackpotens land. Och du kompis, kolla in vår exklusiva jackpot på Go, go, casino. Alltså jag har inga sådana grejer, det var mat kanske mest. Vet du vad jag gjorde? Nej. Jag gick till Tures som är en restaurang mitt på Stureplan. Mm. I Sturegallerian, du vet ju men jag tänker för de som inte vet. Mm. Och de har fått in en blåmusselrätt. Soppa. Ja, som är lite Asian fusion typ. Uh-huh. Så den har lite så cilantro, chili. Alltså den är så jävla god. Cilantro för er som inte vet, det är ju så länge. Det är ganska få som vet vad det är, att det heter det på engelska, men det är ju då nu står det still. Koriander. Koriander, ja precis. Ja. Alltså precis. Den är så god, du vet när man är klar med musslorna. Mm. Alltså då vill man bara dricka upp hela den här såsen. Okej. Okay. Ja. Men jag var tvungen att hejda mig lite för att det kan ju hända lite grejer i magen annars. Ja, du har ju lite strul i magen här förstått. Eller hur? Men, jo, men det är ju varför är det känt? Jo, men för att du snackar väldigt mycket om ditt anus i eran podd. Varför pratar du så mycket om ditt anus? Nej, men det är nice liksom. Ja, det får jag ju mycket frågor om också. Får du? Ja! Du skämmer! Nej! Och nu har jag satt mitt anus på kartan.
Alltså det är då, fan inte okej. Och då menar jag kanske inte självaste anus, utan själva rumpan. Så här, rumba. Hur mår anus typ? Nej, den har du inte fått nej. Så många frågor på. Nej. Vad vill de veta? Nej, de vill veta om du har gjort en buttlift. Nej, men vad fan! Ja! Nej, alltså jag har ju ingen röv. Nej, jo, det har du väl. Nej, men den är inte stor kan jag säga. Nej, den är inte det. Så den tar vi bort. Brazilian buttlift har du inte gjort. Nej, men alltså jag skulle gärna vilja ha lite mer rumpa. Mm. Men du vet Gia, alltså min dotter, hon tog ju all beauty från mig. Alltså, ja. Men jag hade ganska så här bra kurvor innan henne, men... Sen så bara tappade du det. Men jag måste bara in i gymmet igen och så är det med den saken. Ja, jag tror inte de här håller med dig. Jag tror att många tycker att du tack har... Tack så hemskt mycket. Ja, tycker du också? Jag har inte tittat på den än. Har du några kaffe att bjuda på? Nej, det har jag har lite vatten där ur en kassallflaska. Jättetrött. Helt sönderbiten. Ja. Jo, men det är mina barn som brukar bita på den här. Har du barn? Ja, visst. Men gud, hur många då? Följer inte du mig? Nej. Nej, det gör du inte. Gör jag inte det? Jag har två. Nej. Jag ska följa dig nu. Nej, du behöver inte göra det. Men jag ska det nu. Ja, men jag tror inte jag följer dig heller. Men vad fan? Okej, nu ska jag följa dig. Ja, jag kommer följa dig. Du behöver inte följa mig. Jag kommer att göra det. Vad heter du nu? Martin. Den är också skön. Martin Andersson. Vad är det du heter nu? Men du, apropå massa så här utseende prylar, är det svårt att stå emot allt sånt i Los Angeles? Ja, alltså det är ju, nej, vet du, jag skulle säga först att det är mycket mer utseendefixerat, men jag tycker fan Sverige toppar alltså. Är det så? Alla är så uppklädda här och ja, det tycker jag verkligen. Alltså det känns som att det typ ändå är lite mer, vet du vad grejen är? Nej. I USA så är man mycket mer outspoken om det. Just det. Här gör ju alla allt, men de ska ju vara så jävla hemliga hela tiden. Så om du nu ska vara lite amerikansk, har du gjort någonting? Ja, jag har gjort min näsa och så har jag gjort mina bröst. Okej. Okay. Ja. Inget så här, inget botox. Jo. Alltså jag tror mer operationer. Jaha, nej men det är botox. Nej, gud, det räknas inte. Men snälla, jag är för fan 40 snart. Ja, men näsan, gud vad det känns läskigt att göra, tänker jag. Det är ingen trevlig historia alltså. Men vad var det för fel på din näsa? Den var väl hur snygg som helst? Ja, men jag tyckte den var lite för stor faktiskt. Mm-hmm. Ja. Ja, är du nöjd nu då? Ja, nej, men vad tycker du? Jag tycker det ser ut att passa ditt ansikte. Ja, tack. Kan du andas ordentligt då? Ja, det kan jag. Ja. Men jag kunde inte det innan. Men du, det är också många som undrar hur du träffar din snubbe. Ja, han DM-ade mig. Mm-hmm. Mm. Från var? Bara liksom, var har han sett dig? På Instagram. Jo, men liksom, vadå? Han bodde nej, i USA. Nej, han hade hamnat på min profil på något sätt. Men jag var i USA då. Okay. Men han visste inte det. Och när var det här då? Har du det här något? Var 7-8 år sedan kanske. Ja, okej. Okay. Ja. Du är i USA. Ja, och då var jag bara där och hängde liksom. Ja. För skojs skull. Och så DM-ade han mig och du vet, sa typ att jag var... Beautiful. Ja, han tyckte så att du var asläcker. Ja. Räcker det? Om man ska nej, det räcker direkt. Inte. Nej. Och så såg han också, vi hade skrivit typ att jag var så här grek och libanes eller något sånt där på min profil. Mm. Och han var, oh my god, you're Greek too, för han är ju grek. Mm. Ja. Helgrek eller? Han är helgrek. Ja. Mm. Ja. Och då så gick jag in på hans profil av någon anledning. Jag brukar inte ens... Alltså så här, alltså, jag vet inte. Jag brukar inte kolla så mycket. Men, och så var han så jävla snygg. Ja, det är jag bara, oh my god, visst är han? Ja, han är snygg. Så snygg. Ja. Tycker du också det? Ja. Eller? Ja. Så jävla. Nu, vi ska jo, inte överdriva, det finns ju snyggare. Nej, men he's very fucking hot. Okay. Och så gick jag in och liksom såg bla bla bla. Och så, då bara, men jag skriver tack. Så det gjorde jag. Thank you so much. Han bara, you're very welcome. Och sen hördes vi inget mer. Okej. Sen, bodde han natt, i USA då? Han bodde i USA, ja. I LA. Mm. En natt, en het kväll i LA. När du var full. Ja, det var jag. Mm. Så stod jag på One Oak som var ett ställe då. Jag tror inte att det finns längre. Ett diskotek. Som du säkert säger. Och då så stod jag där och så... Lägg av! Jag säger väl nattklubb som alla andra fräscha människor. Då var jag där och sen så... så står jag vid ett bord för att en av mina vänner var promoters där. Så att jag stod vid ett bord med honom och snackade lite. Och sen så ser jag att så här, hela klubben stannar upp. Och det kommer in ett stort gäng. Och då är det Abel The Weeknd. Uh-huh. Belly som också är artist. Och så massa andra. Och så kommer de in och jag ser, och så har de ett entourage av tjejer liksom. Och då ser jag att de kommer in mot det bordet som jag står på. Uh-huh. Så då får jag lite panik. För jag alltså, tycker att det är lite jobbigt med för mycket hets liksom. Ja, okay. Så jag tar ett steg åt sidan. Och men du gillar kända människor som... Alltså jag gillar människor men jag tycker att det blir lite för hysteriskt liksom. Ja. Om det är någon som är jättekänd och så ska alla liksom dit och gotta sig. Jag menar när jag säger att du gillar det så menar man att det är ju lite kul att se dem så. Ja absolut men det är ingen stor... Alltså du vet så här klockan...
ett på natten. Nej. Alltså man bryr sig kanske inte så mycket då. Nej. I alla fall, jag tar ett steg tillbaka. Jag står med min tjejkompis och med min kompis som är promoter. Står vi snackar lite. Och sen så ser jag att han står där. Wow, för du känner igen honom. Jag känner igen honom. För du har honom. Varit in på hans profil det några har jag varit. Lurkat lite. Så jag säger det till min tjej. Jag bara, it's him. Hon bara, you gotta go and say hi. Jag bara, fuck that. Ja, men sen så övertalar mig. Så då går jag och så här, gör så här på honom. Och så och jag ser att han står och pratar med någon. Mm. Så han vänder sig om till mig så här. Han bara, typ, wait. Alltså så irriterad. Mer irriterad än vad jag var när du kom. Ja, ja. Men typ samma. Och så fortsätter han konversationen. Jag bara, fuck that. Alltså, vem fan tror han att han är? Exakt. Så då går jag. Men då. Då vaknar greken. Då vaknar. Då tände det till hos greken. Så då liksom vände han sig om igen och bara, oh my god, it's you. Wow. Och the rest is history. Är det sant? Yeah. Gick ni hem den kvällen? Nej. Nej. Jag lämnade faktiskt klubben tidigt. Och då DMade han mig och bara, after party. Jag bara, fuck that. Jag svarade inte. Nej. Och sen så dagen efter så smsade vi lite. Eller DMade, för han hade inte mitt nummer än. Och sen så sa han, kan inte jag få bjuda ut dig i veckan? Och så svarade jag inte på det. Men sen blev jag jättesjuk. Och varför svarade du inte på det? Nej, men för jag skulle vara lite cool. Ja, såklart. Ja. Så jävla tjejigt. Jag vet, så jävla töntigt. Ja, men det funkar ju, det är det som är grejen. Ibland. Nej, men det funkar. Ja, här funkar det. Ja. Ja, men jag blev... Greken, kan jag få prata? Ja, förlåt. Vi ska inte ha en podd ihop. Vi ska jo, inte... du, det är eller det, vi ska. Det är det vi ska ha. Okej, okay, så i alla fall. Så jag blir jättesjuk. Mm. På någon sån här magbakterie typ. Mm, av hans tzatziki. Ja. Skoja. Av hans euro. Ja. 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 Nej, fy fan, det där lät så snuskigt. Ja, det var äckligt. Ja. Men, och då, vet du vad han gör då? Nej. Ringer mig hela tiden. Checkar in på mig. Han skickar mat till mig. Mm. Han skickar IV, du vet, så här vitamindripp. Så att när jag är klar med den här sjukdomen, då känner jag att det är värt det. Är det värt att, det är värt att bjuda till på en middag. Mm. Alltså inte, det är värt att gå på en middag. Ja, såklart, såklart, såklart. Och sen blev vi kära. Och det var självklart där och då. Ja, liksom, det var det. Men sen var det också lite så här back and forth, för jag bodde ju här i Sverige. Och det var lite så här, kommer det här funka? Hur ska vi göra? Bla, bla, bla. Men du, vad jobbar han med om han kommer in glidandes med Weeknd? Ja, liksom? Han är music manager. Music manager? Ja. För Weekday bland annat. Weekday? Nej, vad sa du? The Weeknd. The Weeknd. Oh. Weekday. Nej, vad konstigt det blev. Ja. Jo, men det är jag som får skämmas. Ja, du kan ju bara chilla. Ska vi bryta? Nej, okay. Verkligen ja, men The exakt. Han, just nu så jobbar han mest med Ty Dolla Sign. Jaha, vilka är det? Det vet inte jag vilka. Nej. Nej, Ty Dolla. Ty Dolla Sign. Okej, okay, är det någon rappare eller? Ja, när han sjunger och sådär. Okej, okej, kanske stor over there. Jätte, men också här. Han släppte precis två album med Kanye West. Ja, okej, okay. Det är ganska stort. Det är stort. Ja, okay. Nej, men alltså, vet vad, jag ska inte shama dig för att du inte har koll på. Nej, verkligen jag kanske inte heller hade haft koll. Nej, hade han koll vad gillar du för musik? Nej, då? Men hade han koll på Sunblock? Nej, alltså det är ju lite otrevligt. Ja, det men det har ju du koll på. Ja, det har jag koll på. Du är ju en gammal popstjärna själv. Alltså jag är verkligen det. Kan du inte längta tillbaka? Till popstjärnelivet? Ja. Ja, jag vet. Alltså. Det var ju jättekul. Det började ju skitbra. Så vi toppade ju listorna och turnerade över hela världen. Men sen så det blev liksom tröttare och tröttare och tröttare. Till slut så hamnade vi på så här motell och liksom. Du vet, okay. Du vet när det blir så här risigt det blev till liksom inte bättre. Nej, det blev värre. Den är ju jättejobbig. Ja, nej men det var skitkul. Men du bor ju med bor ni i LA eller ja för men du är ju i Palm Springs titt sånt där. Vadå har ni landställe där? Men alltså, har du gjort så mycket research eller vad ska jag ha där på? Varför jag jobbar ju hårt för mina gäster. Nej, men du är ju en otrolig journalist. Ja. Vi är i Palm Springs ganska ofta. Ja. Ja, men vi bor ju inte där. Nej, men har ni nej ni är bara där och bara vi har vänner som har hus där. Ja, okej. Okay. Så då åker vi dit ihop. Ja, är han rik din snubbe då? Ja, alltså, har det gott ställt med rik? Jag vet inte, vad är rikt? Ja, jag vet inte. Nej. Är du rik? Nej, men jag har det bra, men... alltså, inte så att jag kan så här, köpa vad fan jag vill när jag vill. Nej, nej, nej. För jag hörde också i podden att du sa att du är så jävla tacksam för vart du är i livet just nu. Du är tacksam för allt du har. Ja, och så tacksam. Du är glad för din familj och allt det här. Men... alltså, jag känner mig utvald av Gud. Ja, jag gör det. Jag är så tacksam. Jättefin, Rebecka. Men när du säger allt att du är så jävla tacksam så säger du så här. Men jag skulle också vilja ha mycket, mycket mer av allt det jag redan har.
Det går inte ihop, eller? Det går inte ihop. Gör du inte det? Nej. Va? Man kan inte säga... Men då, kan man inte vara tacksam för det man har, men ändå ha mer. Större mål? Nej, men så här, jag är så tacksam för allt jag har, men jag vill ha mer. Det blir lite motsägelsefullt. Blir det verkligen? Men jag gillar, men jag fattade vad du menar. Ja. För du sa också, nu lägger jag till det, jag vill inte låta greedy. Nej, men jag skulle gärna vilja ha mer av min familj. Ja. Mer tid med mina barn. Ja. Mer tid för resor. Men jag har aldrig varit en person som varit nöjd. Alltså så här, jag kan vara tacksam, men jag behöver inte heller vara 100% nöjd. Nej, du får inte stänga av den här maskinen. Nej. Det tror jag inte. Vad känner du då? Nej, men jag känner att det är jättesvårt att vara nöjd. För jag har nästan alltid blicken bort. Ja, det märkte jag när jag hoppade in i den här bilen. Du var bara, nu, let's fucking go. Nej, men det är så viktigt att vara nöjd, tror jag. Och inte bara, samtidigt som det är viktigt att ha drivet eftersom vi är egenföretagare båda två. Hur många företag har du? Ett. Har du, ja, ett. Ja. Har du bara, fy. Men hur går det? Nej, men det går bra. Ja. Ska vi berätta vad du gör för de som inte vet? Ja. Vad du säljer? Ja, nej, men det har jag ju sålt. Ja, det har du sålt. Okej. Okay. Ja, men jag är fortfarande... Alltså, nu pratar vi om... Jag har ju startat ett beauty brand som heter Rebecca Stella Beauty. Exakt. Där jag säljer hudvårdsprodukter och smink. Ja. Och det sålde jag till Lyko för 1,5 år. Och nu trodde jag du skulle säga... Nu trodde jag du skulle säga för och så beloppet. Nej, vad nära det var. Men jag är fortfarande kvar som creative. Okay. Jag jobbar fortfarande och utvecklar produkter med dem och sådär. För när du säger att Lyko köpte det, då tänker man att nu är hon tät. Ja, nej, ja. Alltså jag är inte så rik så att jag kan gå och köpa vilket hus jag vill när jag vill. Nej, du kan köpa jäkligt. Men det hade varit nice att vara det. Ja. Så kan man väl säga. Men du, vem är den kändaste personen som din kille har dragit hem eller som du har fått träffa på grund av att han gör det han gör? Alltså, är inte The Weeknd en av världens absolut största? Jo, det kan du bli. Sorry. Alltså. Vi ska ändå trumfa det. Ja, jag vet inte vem jag ska ta mer. Men om vi säger så här, är han då den kändaste du har träffat? Eller har du träffat någon ännu kändare? Men vem skulle det vara som det är ännu kändare? Nej, det vet inte jag. Jag kan inte svara. Alltså, Beyoncé. Jo, henne har jag träffat. Och Jay-Z. På Coachella ett år. Okej, och alltså, såg dem eller hängde ut med dem? Nej, alltså så här hejade typ. Vi hängde inte liksom. Nej, okej. Jag var med vänner som kände dem och så. Okej, och försöker du vara... De satt bak på en golfkart. Okej, men försöker du vara lite svenskt cool då och låtsas obrydd? Eller blir det så här... man skulle ju bli impad, tänker jag. Nej, jag tyckte det var skitkul. Alltså, jag har gillat Beyoncé i alla år. Mm. Men det var inte så att jag tappade hakan för att det var hon liksom. Det var hon. Du kunde ha glidit upp och låtit han lyssna på Samlok. Ja. Vad heter snubben nu? Det står helt still igen. Vem då? Min man? Beyoncés snubbe. Ja, Jay-Z. Ja, Jay-Z. Nej, men gud, nu får du ge dig. Alltså, I let it go before, men det där var ändå... Jag blir förvirrad. Ja. Vi ska göra ett litet bara några snabbfrågor också. Kul. Full eller nykter? Oj, det ska gå snabbt också. Nej. Okej, ska vi prata om det här? Tänk till, jag kommer ställa någon följdfråga. Beroende på vad du svarar. Nej, men jag tycker att det är trevligt att vara full, men inte hela tiden. Är du mimosafull eller blir du dyngrak? Nej, jag blir inte... alltså, jag gillar inte mimosas, men jag älskar ju vin. Det var bara ett fucking exempel, okej? Okay? Men jag vill inte att ni ska tro det. Nej, men jag gillar ju att dricka. Men jag gillar att dricka så här rödvin och bli lite gosig liksom. Ja, okej. Du spårar inte. Nej, längre. Alltså jag shottar ju liksom inte. Åh, Dirty Martini, det är min nya Dirty grej. Alltså det är ju sån sexy drink alltså. Och vad är Dirty Martini för de som inte vet? Ja, men det är ju då vodka. Man kan ju dricka det med gin också. Just men det. Vodka med olivjuice, säger man så. Jaha, okej. Alltså, ja. Ja, det kan man säga. Vi och något säger annat säkert. Och något annat. Ja, jag fattar. De är otroliga. Hur blir du på fyllan då? Ja, jag blir otrolig. Alltså, otrolig. Nej, men jag lovar. Ja. Det är kul. Men du är ju väldigt kul helt nykter också. Vad tycker du det? Det är någonting. Din energi är härlig. Nej, men det är samma. Gullig det. Titta vad det vände. Klipp till början. Vad bra det blev. Så jävla dåligt. Ska vi göra om det här? Nej, men du var så sur. Du är rik eller lycklig? Alltså, man blir ju lycklig av att vara rik. Det får man ju absolut inte säga. Nej. Men det är ju gött av pengar. Man kan ju göra massa grejer som gör en glad. Men det, alltså, lycka kommer ju inifrån. Det är ju, men vi garvar lite. Men det är ju så. För det spelar har du ångest så får du inte mindre ångest än att ha 10 bilar på uppfarten. Nej, exakt. 100%. Hur många bilar har ni? Två. Ja, två. Jag tror du skulle säga typ 10. Ja, nej. Vad kör du för bil då? Jag kör en Merca. Merca vad? Vad är det här för bil? BMW? Ja. Härligt. Mm. Vad kör du för Merca då?
Det har jag ingen aning om. Nej, din man, vad kör han för bil? Han kör en Range Rover. Ja, såklart. Den nya, fint. Med 3 rader. Den, nu när vi har 100 barn. Hon pratar också om den största Range Rover, såklart. Ja. Nej, men det går okej. Okay. Men... Magsjuka eller svartsjuka? Magsjuka. Stockholm eller Borås? Stockholm. Sorry Borås. Shout out Borås. I fucking love you. But jag hade, I can't do it. Jag hade en till. Jag kan inte viska ta den. Bors, tar jag. Ja, viska först. Ja. Jag hade en till. Jättedålig. Vad var det då? Nej, jag vill, säg. Jag tycker den är rolig att säga bara. Ja, men säg då. Golden hour eller golden shower? Golden shower. Nästa. Självklart val. Nu är du tillbaka. Vad var det jag har med dig som programledare? Har du? Ja, men du har ju varit där och så har du kommit tillbaka och så har du försvunnit och så har du varit där. Men vad menar du? Ja, men du var väl där en gång 17 eller 16? Ja. Nej, 17. Men jag blev ju gravid. Ja, det var det som var. Ja, därför försvann du. Det förstår vi. Ja. Ja, och så blev det PK, PH. Nej, men eller? Så snabbt gick det inte. Nej, nej, jag gjorde min första säsong. Mm. Säsongen efter så var jag gravid, så då var jag tvungen att tacka nej. Mm. Säsongen efter det hoppade jag på igen. Just det. Och sen körde jag ju 4 säsonger. Just det. På raken. Just det, för det är dubbelsäsonger. Ja. Just sen det. Hände covid. Mm. Då var jag tvungen att tacka nej. Just det. Då hoppade Nicole Falciani in. Mm. Hon körde väl 2 säsonger. Jag har ingen aning. Har de båda visat? Nej, jag vet fan nej. Inte. Det behöver inte gått in. Jag slutade titta när du inte var med. Fint sagt. Och sen så blev det ju... Paradise. Ja, vad lite, fan hette det? Ja, det här men, andra. Ja, lite mer PK kan man säga. Ja. Ordning och reda. Ja. Så kan man faktiskt också säga. Ja, det kan ja, man. Ja. Och nu är jag tillbaka och Paradise Hotel tillbaka. Just. Och hur känns det? Alltså, fan vad bra det känns. Ja, det gör det. Ja, alltså, ända in i själen. Säsongen är inspelad och klar. Den såklart. Är otrolig. Ja, det är så. Mm. Vem hade du varit som PO-spelare? Vet du, jag har tänkt på det där. Alltså, jag tror inte jag hade pallat trycket. Ja, det är så. Nej. Varför inte? Alltså jag blir så nervös för deras skull hela tiden. Vi bara står där på parsen. Ibland är jag helt torr i käften. Ja, ja, som jag nu. Jag är helt så nervös. Du får ta lite vatten. Nej, det är ingen fara. Är du säker? Ja, ja, det är lugnt som helst. Jag har inget emot att du dricker. Men du, vilken sida tror du inte du hade velat visa då? I PO? Eller hade du kunnat vara transparent? Alltså vet du vad jag inte skulle ha velat? Det är att du vet så att folk som tappar det. Mm. När man inte kan hantera, alltså keep their composure. Alltså vad heter det? Jag tror inte ens att man säger så på engelska kontrollen ändå. Kontrollen då? Eller tappa kontrollen? Ja, men du vet, när man inte kan behärska sig. Nej, alltså, nej, nej. Jag fattar ju att det kan glida lite här och där. Men ja. när man liksom, ja det också. Ja, men när man när man liksom är någon som man inte kan stå för. Mm. När det blir liksom för mycket. Mm. Det tror jag att jag hade varit rädd för. Mm. Har du rätt för då? Nej, men nej. Jag menar, jag vet inte hur jag skulle vara i ett sånt forum. Hur hade man reagerat liksom? Men tänk om PO hade funnits när du var i den åldern som PO-deltagare. Då hade jag varit med. Ja, det hade jag, 100%. Jag älskar ju sådana grejer. Vad är det du har haft för längtan då, liksom från det att du var liten? Är det bara att bli sedd, eller liksom sedd med talang, eller bara så här, du vill bara ut och få visa upp dig? Förstår du jag menar? Ja, jag förstår. Nej, men jag tror bara att min... alltså, vad jag ville var att ha ett stort liv. Mm. Förstår du? Bli någon. Ha mycket. Så jag ville så här... Och när jag har mycket så vill jag ha mer! Nej, men förstår du vad jag menar? Jag ville bara så här... Bara liksom... alltså, jag ville bara ha allt. Ja. Jag menar du det här är så fint. Oh. Det går förbi massa dagisbarn. Ja. Nej men vänta, nu vill jag verkligen förklara det. Ja, absolut. Kör. Jag dricker så länge för ja, du kan fortsätta. Du kan fortsätta gräma där du sitter. Ja, jag hörde att det var lite torrt bara. Mm. Nej men förstår du vad jag menar när jag säger att jag vill liksom, jag ville reach for the stars ja. Och det behövde inte kanske vara att jag skulle vara the biggest star. Nej. Utan mer att jag ville ha det där liksom. Ja. Ja, men jag tycker fan, att jag tycker förklarar så dåligt. Ja, men jag tror vet, att jag ska inse för mycket. Jag kanske fattar, men jag gjorde ju såklart en vanlig sån här Wikipedia på dig. Alltså du har ju gjort så sjukt jag, mycket. Alltså jag har gjort så mycket. Och allt har ju lett dig dit där du är idag. Exakt. Så det är din plan. Men det är därför, vet du vad, allt, varenda gång någon frågar mig så här, hur blir man, alltså vad ska jag ta för vägar? Tackar jag. Ja, ja vad kör jag bara, säger. Var inte rädd för att misslyckas. Det är det jag har gjort. Ja. Alltså det är kanske inte enda, men det är verkligen någon av grejerna som har gjort att jag har kommit någonstans. Jag har bara köttat. Ja, men är det något du ångrar att du tackade ja till?
den här intervjun. Ja, typ. Vad har jag gett mig in på? Nej, absolut. Det här är så härligt. Vilket är ditt sjukaste PO-minne då? Oh. Eller bästa, eller roligaste. Oh, vi behöver inte göra det så svårt. Alltså det här, jag borde verkligen ha en som jag så här har tänkt på, men jag har typ inte det. Jo, men det har du. Jag refreshar dig, för jag tyckte den var jätterolig. Okay. Det är en kvinna, tror jag, som väljer att lämna på ceremonin. Va? Jo, hon säger, nej men det här är inte, eller så var det en kille, jag väljer att lämna. Hon var ihop med någon. Nej, det där är danska, Paradise Hotel. Var det? Det var inte min, jag vet vad du menar. Din? Var det inte? Nej. För det var ett väldigt... Okej, jag ska berätta, för berätta. Det är sjukt. Det är sinnessjukt. Ja. Okej, så okej, håll i er. Nu, är ni med? Ja. En tjej åker ut. Hon är ledsen. Hennes, då är den här killen som hon har träffat inne på hotellet, är skitledsen. Och... Hon är skitledsen. Och hon säger, jag lämnar. Eller jag... Nej, hon, nej, paus. Jag lämnar. Nej. Vänta. Okej. Killen åker ut. Okej. Och tjejen då som de har träffats lite där inne, hon är så jävla ledsen. Alltså hon är heartbroken. Och han ska precis gå. Men då säger programledaren så här. Ja. Nej, nej, så här är det. Det är så sjukt. Alltså det är ett par. Det är ett par. Där ena då säger, det spelar ingen roll om det är killen eller tjejen. Vi säger att det är killen. Nej, vi säger att det är tjejen. Så säger jag, nu vet jag. Okej, killen åker ut. Tjejen är helt förtvivlad. Nej, killen åker nej, inte. Nej, jo det gör han. Han väljer att lämna. Nej, jo, det är nej, det som är grejen. Lyssna på mig nu. Okay, jag vet exakt. Okay. Killen åker ut. Ja. Tjejen är förtvivlad. Alltså, heart fucking broken. Mm. Och då säger hon så här. Just det, hon bara, vet du vad? Om han ska åka ut, då kommer jag också lämna. Det finns ingenting kvar här för mig. Och då, efter en stund, okej. Okay, och så då går och ställer sig vid sidan. Ja. Och då säger programledaren så här. Ja, då har vi ju en plats kvar på hotellet. Och då frågar hon killen, vill du gå in igen? Han bara, ja! Alltså, den jävla är så sjuk. Men det var inte ett program som jag gjorde. Nej. Tack och lov, för jag hade ju alltså, tappat den. Nej, den är ju vidrig. Ja. Nej, men alltså, svar på din fråga. Alltså, jag har ju varit chockad ibland när det har kastats någon kula och liksom sådana där grejer. Ja. Men vilken kul har du starkast minne av då? Jag har ju, mitt starkaste är av den här Jeppe, men det tror jag inte du var programledare för. Jo, det var jag. Var det? När han... För det var väl mot Aina va? Som han kastade. Ja, vänta, nej, jag kanske var för, var jag programledare? Alltså, skitsamma. Det har alltså jag nu jag håller jag på att gå åt helvete. Jo, men, det har jag som ett starkt minne, för jag tror att det var första gången som någon kastade kulan efter, du vet, ingen tid alls. Ah. Hon fick ju inte en krona helt enkelt. Kastade inte hon sin kula på honom sen? Typ på hans ben eller något sånt där? Var inte jag där träffade då? Inte det hans kulor? Ja. Mycket kulor. Det var jättetråkigt skönt. Men det är okej. Men du, vilken är din favorit PO-spelare? Jag kallar dem för spelare. Ja, men det är de ju. Mm. Har du någon som du säger som har på gott och ont som har fastnat? Alltså Samir Badran. Ja. Alltså forever. Ja, men det var ju också före din tid. Var det inte det? Eller jag gjorde Studio Paradise då. Ja, du gjorde Studio Paradise då. Ja, fin kille. Han är otrolig. Han gillar man ju. Alltså shout out. Snacka om att alla efter det har velat haft hans karriär. Ja. Typiskt. Ja. Ja. Jag tycker att det är lite dags för skolveckan. Ja, då kör vi. Fan. Är du med? Nej. Skolveckan börjar nu. Nej, jag kommer skämma ut mig så. När dog Jesus? Nej, men lägg av. 33 år efter Kristus, 5 år före Kristus eller år 0? År 0. Nej, 33 efter. Jag älskar det. Ja. Jag har precis börjat gå på Bible study faktiskt. Jag håller på att lära mig. Ja, det är så. Mm. Och är det för att du börjar bli riktigt amerikaniserad? För Nej, för att jag vill lära mig. Du vill bara lära dig, liksom så. Men har du blivit lite mer kristen sen du flyttade till? Eller något annat? Nej, alltså jag är ju kristen. Ja, du är det hela vägen in i... Ja, du är okej. In i kaklet. In i kaklet. Ja, sorry. Du... Nej, men alltså jag kommer skämma ut mig så mycket. Okay, nej, men det är lugnt. Så många frågor ska vi ta. Nej, vi får en till. Vi får väl klippa. Nu kör vi. Ja. Det finns 25 landskap i Sverige. Aha. Ja eller nej? Nej. Närke är det minsta om du undrar. Nej, det finns 25 landskap. Ja. Vart ligger Markusplatsen? Köpenhamn, Berlin eller Venedig? Berlin. Man skulle ju kunna tro det, men det är Venedig. Nej.
fan är det för jävla påhitt? Jag vet inte om vi kan ha det här kvar sen. Nej. Rebecka, jag vet inte. Det är okej, jag bjuder på det. Om kungen dör, tar drottningen över då? Nej. Nej, det stämmer. Det visste man. Vad kul okay. att man har, nu har man lite koll på The Royals här. Ja, sista. Ja. Olof Palme, ja. Han var ju moderat. Ja eller nej? Nej. Nej, det var inte. Utan han var... Han var socialdemokrat. Hur är det med politiken annars? Jättebra. Ja. Men du, hur säger du förresten? Säger du örn eller ananas? Jag säger pineapple. Exakt. Ja, den. Hade du åkt på den? Ja, hade då, fan, hade det då hade jag blivit förbannad. Okay. Alltså. Ja, jag fattar. Men du, hur ofta är du ute liksom? Alltså, lever du? Inte så ofta. Alltså, jag går ju och käkar och sådär, men jag går inte ut. Nattklubbar gör man inte. Nej. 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 Är det mycket hemmafester och sådär? Inte för mig. Inte för dig? Nej. Nej, your family liksom. Ja, yeah. Men alltså vi älskar att åka till Vegas och typ sådana grejer. Jaha, där är ju lugnt. Nej, men du vet, såhär, gambla, dricka lite drinkar, käka en god middag, typ sådana grejer. Ja, du gillar kasinopryden? Älskar. Är det sant? Ja, jag tycker skitkul. Vad är din go-to där då? Är det blackjack eller? Crabs. Crabs, det, är det tärning? Tärning. Just det. Säg det då för fan så vi fattar. Förlåt. Tärning. Craps. Jag har aldrig riktigt förstått vad det går Nej, ut på. Nej, men det kan vi göra. Det kan vi ta någon annan intervju. Vad ljuger de? Alltså jag ljuger typ inte så mycket. Jag är en ganska rak och ärlig person. Mm, räk? Ja, men jag är väldigt rak och ärlig faktiskt. Apropå räk. Ja. Det var någon som skrev, heter det Paradise Hotel eller heter Paradise Hotel? Ja, men de stör sig på att jag säger Paradise Hotel. Jag ska säga Paradise Hotel. Paradise? Alltså, fuck off. Rebecka Stella. Gott snack. Rebecka Stella. Får jag nu lukta dig under armen? Nej! Jo! Då ska vi se vilken som är bäst. jag kan inte gå över på den sidan. Då får jag ju liksom... Men ja, ja. Åh! Oh, det är det! Ja! Alltså, det är kittlas vad jag tänker på det. Jag gör det snabbt. Jag är supereffektiv. Förstår okay, jag gör det fort då. Gör det fort då. Okay, det luktar jättegott. Jag vet, jag det luktar jättegott. Alltså jag är verkligen så fräsch. Är du ingen svettare så att säga? Jo, men jag kan nog svetta till lite. Ja, men det gör väl alla med luktar liksom. Alltså skulle jag lukta så skulle jag känna det själv direkt och så skulle jag ta hand om då det. Då kapar du det. Men det är inte så att jag aldrig har svettats typ. Nej, det fattar vi också. Du? Man är ingen lortgris liksom. Nej, nej. Vi ska vi sluta nu? Det här var så trevligt. Jag är klar med det, förstår du? Jag är så fucking over you. Nej, men. Rebecka, det har varit väldigt roligt att du kom hit. Alltså detsamma, får jag komma fler gånger det eller? Det får gärna göra. Nu gör vi så här. Släpp telefonen. Men jag ska ta en bild för det första. Jo, sluta vara så jävla otrevlig nu. Du erkänner att du tycker att det är bra ljus här. Alltså det är så... Alltså, jag känner mig så snygg. Jag har gjort det hela intervjun. Vad är det för jävla ljus? Det är väldigt, helt ärligt. Det är ett nice ljus. Okej, vänta. Ska jag ta där först? Ja, det är lite kul. Och sen kör vi en sån här. Då kan man få del av det här ljuset upp. Nej, det kan inte. Lite kanske. Ja, vad fan. Det var sämsta bilden jag någonsin har tagit. Är ni fortfarande kvar eller men har ni checkat ut där? Då? Nej, men de är kvar. Så, det där var skitsnyggt. Det där var skitfint. Alltså, wow. Kan vi göra så här nu? Kan vi tacka de här? Nej, men tack vänta, för att ni har tittat. Men jag vill inte sluta. Det är så roligt. Men du, hur ofta gör du det här då? Rebecka, hej då! Ja, ja. Hej då! Puss.